Då säger vi välkommen till en ny vlogg här. Vi har idag måndag och det är dags att åka på en liten runda och räta ut 1000 grejer. Vi ska posta saker som ska iväg. Vi ska hämta barnen på förskolan och fritids. Vi ska hämta linser till Alexander hos optiken. Det behövde köpas potatismos och margarin till matlagningen idag. Det var Moa som ringde och ville ha skjuts för att de skulle hämta sina gympakläder för de skulle sända iväg på någonting. Och så är det handboll. Och ja, det var lite att göra. Och det här ska Erik och jag. Ja, vad gör du här, Erik? Alltså, vet du att klockan är bara typ 3:30? Ja. Erik han har slutat tidigare idag från sitt jobb. För han hade visst jobbat över så mycket. Ja, jag fick inte jobba mer. Nej, så han blev bara hemkörd från jobbet. Ja, så kan det vara. Men då tar vi tillfället i akt. Så det roligaste tror jag, eller tycker jag nu, är att du får följa med och hämta barnen på förskolan. Ja, jag har inte varit där. Erik har inte sett förskolan, alltså invändigt än. Så att nu är det dags. Så vi drar. Ja, det blir bra. Linda, hon får vara hemma och laga middag, by the way. Eller får, hon valde det. Så att hon är där i köket. Linserna är uthämtade och vi var också förbi pastorsexpeditionen. Jag kom på att vi hade ett brev som skulle in där. Birk hade blivit inbjuden till kyrkis på onsdagar var det väl. Så att han ville gärna vara med på det, så nu har vi skickat in anmälan där. Och nu, Erik, bär det av mot förskolan. Woop, woop, äntligen. Jag vet vad det är. Ja, det är bra. Att jag har koll på adressen i alla fall. Ja. Ja, men det är bra. De kommer bli överraskade. Ja, alltså de kommer bli helt chockade av det här. Ja. Ja, det är mycket kul att se deras reaktion. Jag brukar aldrig lämna hämta heller. Nej, du lämnar inte på morgonen heller. För du börjar liksom så tidigt så att du lämnar ju inte innan jobbet heller. Nej, när jag kom hem så har ni precis kommit. Ja, då hämtade vi dem precis innan det. Så att du, ja, det blir premiär. Härligt. Det blir kul att se. Har du visat Erik förskolan? Gick det bra? Det körde inte. Så han hittar och vet hur det ser ut? Det körde inte. Gick det bra? Kör du inte? Kör du? Ja, jag ska köra. Kör inte Asse. Jag ska få hjälp. Jaha. Passa på att nyttja Erik nu när han hämtar här. Kan jag få hjälp? Som att du inte kan. Nej. Nu hörde ni, så har vi tisdag och vad? Linda är och städar och vi ska hämta upp henne för hon är snart klar. Birke hemma. Vart ska du? Till BVC. Till BVC, just det, ja. Femårskontroll. Han är ju 5,5 nu. De ligger nog lite efter, men det är väl inte hela världen. Oj, så att vi ska på BVC. Ja, jag ska följa med dig på BVC nu. Kommer du vara där med mig? Ja, kommer jag vara där med dig. Och du är tomt hemma. Nu är det, ja, precis, nu är ingen hemma. Boken, jag kommer ihåg för en gångs skull. Det var ju bra. Jag såg att sist vi kom ihåg den, det var när jag tror att Birk var 2 sist vi hade med boken liksom. Så att ja, men man fyller i hur du har vuxit och sånt där, vet du. Så att nu ska vi se om vi kan få några siffror att fylla i det som fattas. Bra, han hoppar in där, spänner fast sig och så drar vi iväg på detta.
Okej, vi hann precis ut på vägen. Här kommer du gående. Ja, precis. Du skrev 5-10 minuter och nu har det gått 7. Ja, men då kan alltså, man måste ta på det fortaste. Du tänker att du skulle ha skrivit 3-5 minuter. Ja, det var det bra. Nej. Det var ju 3 minuter. Ja, men då så. Då är vi lite tidiga till nästa övning. Men när jag ser ett paket på Ica kan jag passa på att göra det nu då kanske? Ja. Nu är vi framme, hörru du. Vad ska du göra här då? Vet du det? Nej. Va? Vi pratar ju om det. Vad ska de göra? Och vad ska du göra? Kommer du ihåg något? Ska du mäta fötterna? Vad? Jag ska stå på ett ben. Ja. Spruta så är frisk. Ja. Och några saker till. Rita. Ja. Och mäta hur lång det är. Och väga dig. Klippa. Och klippa håret? Nej. Nej. Skrämmer att klippa. Du ska lära dig att klippa, kan du inte det? Jo. Jo, du ska bara visa att du kan det. Ja, vi tar och går in och kollar hur det här går. BVC-besöket är klart. Birk gjorde sina tester och det gick väl bra. Jag hade tippat om kul en vattenflaska här i bilen också. Nej, men det hade vi väl väntat oss att han skulle fixa det här liksom, utan några större problem. Han skulle ju göra de här klippa och rita och allt vad det var. Han har fått vaccin och så får vi se om han får någon reaktion på det. Men vi har i alla fall valt att han får vara hemma med oss resten av dagen. Så att han inte behöver vara på förskolan och få feber eller någonting. Alltså, man vet ju aldrig. Så. Och vi ska äta lunch nu. Det tog en timme ungefär. Och då valde vi faktiskt att åka på skrovmålet och äta. Det är lite lyxigt sådär när man tar ett barn som får göra det här liksom själv. Oavsett vilket barn det är, så vet jag att det här uppskattas ju. Och det är något de kommer liksom minnas sen, att när jag åt på Sibylla eller på Viva på McDonalds eller ja, så här, att få sin egen tid. Så att i en stor familj med många barn, då gäller det att ta tillvara på sådana här tillfällen, att okej, nu Birk, så tar vi egen tid med dig och vi går och äter på skråmålet. Alltså hur lyxigt som helst för honom och en, ja, inte liksom en jätteinsats från våran sida, utan men väl uppskattat. Så att nu mat. Så hoppar vi ju raskt in på onsdagen här. Jag vet faktiskt inte riktigt vart vi slutade filma sist, men det var igår, va? När vi var på, vi hade ju varit på BVC och det här. Och vad nu? Det är onsdag, det är mitt i veckan. Birk är hemma idag. Han sitter här borta någonstans. Vart han nu? Det är så lätt. Var det är han? Där? Ja, precis där. Hur som helst. Han sitter och äter våfflor. Det har han önskat sig till lunch idag. Efter vaccinationen igår så... Ja, han får vara hemma i alla fall idag. Jag vet inte, det är alltid sådär att man kan bli lite hängig och lite febrig och lite sådär. Jag tror inte att han är så jättepåverkad egentligen, men han får i alla fall vara hemma eftersom vi har möjlighet till det. Och rutinerna här nu då har ju blivit annorlunda på morgonen. Alltså, vad tycker du? Jag känner så här, det är helt bananas med rutinerna. Alltså, du blev tillagd på morgongrejerna här och då känner jag bara, vad konstigt allting blev.
Ja. Men ja, det är kanske får ge någon dag. Man får vänja sig lite grann vid det här. För tidigare då har jag, eller Erik har ju klivit upp först och gjort sig själv i ordning och stuckit på jobbet. Och då han har ju börjat jobba klockan 5 på morgonen. Mm. Vilket då har vi inte ens märkt att han har försvunnit. Jag har aldrig hört hans klocka ens. Nej, men nu har han börjat jobba 6:45 istället. Alltså för att han har jobbat extra de här timmarna på morgonen. Och nu hade han jobbat så mycket övertid så han fick inte jobba mer den här månaden. Nej. Nej, det är bra när chefen säger nu är du hem. Ja, nu får du gå hem och säga här, får bara jobba. Ja. Nej, men så att nu ska han jobba sin ordinarie tid 6:45-4. Och då hör man ju han på morgonen helt plötsligt, så det är ju en sak. Och sen brukar jag kliva upp och rodda ihop liksom barnen. Och du brukar kliva upp när ni har, när vi, just när ni stänger dörren, när vi stänger och bara gör Linda sig i ordning, för då, ja, det är liksom så rutinerna har varit, för då kan du göra dina grejer själv då. Men nu ska ju du med på den här morgonrundan, så då kliver ju du också upp vid 6:45. Jaha. Och i och med att du är uppe, då tappar jag liksom fattningen på något vis. Så gör du ingenting? Nej, ja, men nästan så blir det. Eller, ja, nej, i morse. Jag gjorde smoothie i morse. Alltså det brukar jag aldrig göra på morgonen. Men vi kom ju fram till också att vi behöver få en eller någon vitamin och energiboost här för att... Alltså där, vi måste prata om det här. Ja, alltså är det fler som känner att de är helt alltså, tappade? Alltså det är som att vi inte orkar någonting. Nej, men vi, så här, alltså hela dagarna bara... Suck och puss. Känns som att man skulle bli och sova hela tiden. Man måste liksom sparkas på sig själv för att liksom komma igång. Ja. Och sen somnar vi i soffan på kvällarna, vilket inte har hänt på jättelänge heller. Nej, men nu sitter alltså både du och Erik somnar varje kväll. Och jag försöker hålla mig vaken och kolla på någon serie eller något. Men, ja, det är så här, men 10, det är såhär. Nej, nu då, går vi och lägger oss. Ja, men vi har ju ofta kunnat vara uppe till 10:30, 11. Ja, 11 liksom. Men nu 10, då är det såhär, okej, vi försöker hålla oss uppe till 10 i alla fall. Ja. Ja. Sen är det inte, alltså vi skulle ju kunna lägga oss tidigare, men det känns, alltså, ja, de stora barnen vill ju gärna att vi är uppe. Det är som när Elliot kommer hem från sin band nu, då står vi och borstar tänderna och släcker ner huset liksom. Precis. Han har, och den där hunden. Vad är det, Moses? Ser han du något? Som en duva. Han ser väl någon fågel eller något genom fönster, tänker jag. Jag kan också prata med en duva som har låtit lite. Ja, precis. Ja, nej, men så att det är någonting, något problem någonstans, för alla är så himla trött och det känns som att man aldrig kommer igång. Nej. Och jag tänker, okej, vi gör smoothies med frukt och bär, då kanske vi kommer igång. Vi får se. Och så får vi hoppas att ljuset återvänder här nu snart. Det blir ju gå emot vår. Ja, vi behöver någonting för att liksom boosta. Moses! Vad ser du för något? Jag ser ju liksom ingenting heller. Vad är det du ser? Han vill gå ut. Ja, vi ska faktiskt gå ut på en liten promenad snart, för det borde vara läge. Klockan är ju nu... strax efter 11. Så rutinerna på morgonen här är ju lite annorlunda nu. Jag tycker ändå jag smälter in ganska bra i rutinen. Jag åker med i bilen med Nils och Signe. Och mellan Nils och Signe ska ju hit och bilkulturer hit. Och jag ska hoppa över mitten. Ja. Så jag tycker ändå att jag smälter in ganska fint. Alltså det tycker inte Ture. Nej, han tycker vi kör fel. Du kör fel! Ja, fast mamma ska på sitt jobb också. Ja, det blir ju en liten annan väg såklart. Men det, det är liksom inom ramarna för vad som är. Det tar ingen extra tid eller blir extra någonting så. Utan det funkar bra. Men det är att jag kan ju gå till jobbet. Det är inte att jag inte kan det. Men jag har ofta grejer med mig som är ganska tunga. Så att det är därför jag gärna åker med istället. Ja, men du ska göra med dig liksom mattar och väska med grejer och sånt där. Så att det kan vara lite schysst. När ändå vi kör så kan du åka med. Sen går jag hem. Men det är så här, vissa dagar tänker jag att jag kommer behöva ringa. Beroende på hur mycket jag har. Ja, men då får du ringa och bara säga alltså, nu behöver jag skjuts här för att jag har liksom all tvätt som ska med eller vad du nu har. Men ja, så att det är lite annorlunda rutiner på morgon. Och... alltså snälla Moses. Och idag då var det lite konstigt, för när jag skulle lämna, det var ju bara Ture till förskolan då. Och när jag skulle lämna han, då var de där och... skulle tömma så här, nu vet, återvinnings så här stora containrar. Då backade in lastbil med släp på vägen ner till förskolan och blockerade hela vägen. Så att det var så här, jaha, nej. Men ja, jag fick ju parkera på ett annat ställe så fick jag gå med Ture till förskolan. Då var det ju inte långt. Och du kom ihåg alla grejer när du gick? Nej, det gjorde jag inte, för då lämnade jag vagnen. Jag stod kvar i bilen.
som jag skulle lämna till förskolan. Så bara, just det, när jag hade gått med tur dit och lämnade han, då var det bara gå tillbaka till bilen, hämta vagnen och gå tillbaka till förskolan. Ja, du vet så. Problemet eller grejen är att vi lämnar och hämtar, alltså vi tar med oss vagnen, lämnar den på förskolan på morgonen och tar med den hem på kvällen igen. Så gör vi så varje dag. Liksom. Ja, precis, för de får ju inte ha vagnarna inne på grund av säkerhetsskäl och så, och vi vill inte att den står ute. Ja, men det om morgonbestyr och rutiner, det är lite omställning så där. Och sen så åkte ju jag hem och så är inte du hemma, det är bara det, är lite märkligt. Ja, men, jag som liksom ingår i, ja, men, vart är hon egentligen? Ja, vart är hon nu då? Så här. För, jag ska passa upp mig. Ja, eller jag slänger jackan här på golvet, ja. Så jag kommer hem och tar upp den. Ja, precis. Ja, så att du jobbar där och Erik jobbar så. Och så var jag hem då, och nu har jag redigerat klart onsdagsvloggen här då. Och vi äter lunch och så. Vad mer ska vi göra idag? Ja. Ja. Det vet vi inte riktigt än. Vi har inte kommit så långt, vi hade bara planer fram till lunch. Vi, ja, precis. Nu bara, okej, inga mer planer. Vi ska fnula på det lite grann. Jag ska gå och duscha förresten. Du har varit och duscha efter ja. Ditt jobb. Ja, det är så här. Man blir inte svettig om man säger så. Men det är varmt. Så man känner ändå att det är liksom fräscht att gå och duscha när man kommer hem igen. Ja, precis. Så att du har gjort det. Nu ska jag gå och duscha och sen ska vi se vad vi tar tag i. Ja. Det sa jag till Siri. Siri, jag gör inte en spel. Gör inte Siri som du säger? Jag får spel. Vad gör Siri då? Säger hon, gå ut och leka istället. Nej. Vad säger hon då? Jag måste läsa en ord. Jaha, då lär du läsa en ordet för... Aha, om mig, ja. Det kan inte jag. Vi ska kolla upp det där. Ja. Då har jag varit och tagit mig en dusch och rakat mig. Kolla vad fräsch och fin jag blev. Jag var ganska lurig innan om man säger så. Så att jag känner mig som ny. Linda har tagit tag i att filma en matlagningsvideo och det blir en pastagratäng på spaghetti och ja, massa grejer där som ni, det kan ni kolla på matlagningskanalen. Det är bra grejer som man hade hemma. Ja, just det. Det är bra när man använder liksom, ja, så gör kylskåpsrensning eller så. Så att du ska få jobba vidare med det. Jag säger hej då så länge. Och vi ska ta ut med Moses på en promenad. Och sen, när jag såg det när jag passerade här. Här är ytterdörren. Där behöver man gå ut. Kolla vad trevligt det ser ut. Vilken välkomnande hall vi har. Det här är ju... Ja, ständigt pågående. Nu att det är pant, det är insamling som ska bort till återvinningen. Och så är vi våra slalomskidor och någon snowboard och barnens overaller här. Allt kanske inte behöver stå just här. Så att jag tänkte att när jag har gått med Moses, då ska vi ta tag i och kanske få till det lite mer välkomnande när man kommer in. Vi fixade ju hallen typ... I förra vloggen, eller förra var det kanske, när vi satte upp gardiner och lampor och så här och tänkte att nu blir det hur trevligt att komma in här. Jag vet inte, man kanske behöver göra jobbet hela vägen, så att det här ska vi ta tag i. This is it, life's not infinite, it's the only chance we get, so... Alltså idag har vi, jag tror det var 6 grader varmt, så att det töjer ju på ganska bra här nu. Det här gillar inte jag, vet ni. Ja, det är vinter och då ska det vara vinter. Det här känns inte alls kul. Skidföret, vad ska hända med det liksom? Hoppas det blir minusgrader ganska så snart igen. But no one's getting better. Say they have the answers. It's always pay to enter. Isn't life funny? Make some money, spend it all to feel like.
less crummy end. Think that we've made it. Think that we've made it. Well, what else? Sit by ourselves. Think about the hands we're dealt. All our guilt. Think that we've... Så var den sköna promenaden avklarad. Och nu tar vi ut skiten ur hallen. Och planen nu då är att medan det är skidsäsong vill vi ha skidorna lättillgängliga, men inte i hallen utan i förrådet här. Så nu ska vi öppna och kolla. Och det här kommer inte vara en vacker syn. Alltså varför blir förråd alltid så här? Vad är det vi har? Okej, det var faktiskt mindre än jag trodde, men... Det står en del längdskidor här redan. Det är barnen. Linda. Ja, de har sina här. Sen har vi en gasoltub som är tom. Domkraften för att byta till vinterdäck. Eller ja, nu till sommardäck nästa gång då. Moa har några extra ljus till sin epa, och så är det lite blandat rat. Så att vi börjar med att ta ut sakerna härifrån, för allt ska inte stå här. Ja, alltså, det är sjukt hur man beter sig. Hur man bara trycker in saker i förråd och tänker att, vadå, det här löser sig själv. Det är liksom både skräp och jag vet inte vad här inne. Så att nu ska jag ta och sortera bort det här så att vi kan börja om från början. Så hörrni, nu har jag plockat ur allt ur förrådet. Mycket hamnade i bilen, det var saker som skulle bort. En del till garaget, en del ska till källaren, vilket jag ställt innanför dörren där, vilket gör det ännu mer stökigt i hallen. Men det blir ju alltid så när man städar. Först blir det mer stök och sen blir det bra. Nu är bara funderingen här. Skulle vi kanske ha gjort ordning någonting mer... hållbart tänkte jag säga. Alltså ställer jag bara in skidorna här nu så kommer det ändå bli som något slags plockepinn tror jag. Men jag gör det nu och så får vi fundera på en bra lösning för att, alltså skidupphängning på något vis. Ja, det kanske ska funka till annat också. En sop, en spade. Ja, ni förstår. Det finns ju lite olika varianter som vi ska kolla på sen. Så, ser det lite trevligare ut här. Jag har nu bara burit bort allt skit som jag hade dragit in. Skidorna är i förrådet. Och nu hänger det kvar, ja, det är en overall. Och så är det Moses, satt det alger där då. Och som ni hör så är jag ganska andfådd nu. Nu har varit mycket springande fram och tillbaka, upp och ner och hit och dit. Med alla grejer som hade hamnat fel. Alltså det är så lätt att man bara lägger sakerna på närmsta ställe. Vilket då har varit förrådet här ute. Men nu är det här gjort för den här gången. Väldigt skönt ändå. Och jag måste liksom också imponeras över mig själv. Vilken energi det var idag då, va? Var det smoothien i morse som gjorde det? Va? Vad tror ni, Linda? Vad säger du? Det måste ju vara det. Ja, det måste ju vara det. Va, idag har vi fått saker gjorda. Ja. Alltså, du har varit borta i tvättstugan. Du har spelat in en matlagningsvideo. Jag har rensat förrådet. Vi har liksom bara bam, bam, bam. Tänk vad smoothie kan göra. Ja, så är det. Eller placebo.
Men vi får se. Kan vara. Jag kan inte utvärdera efter en dag bara. Nej, vi får testa imorgon igen då. Ny smoothie, ny dag, nya tag. Ja, men det känns ändå väldigt bra nu att vi liksom bara, man får saker gjorda. Så är så här, okej, vi kan fortsätta med det här och det här och det här, för det finns oändligt. Om du känner så, Hampus. Ja, då är det bara att göra det. Så har vi ett garage där ute. Nej, jag såg ett förråd, eller en källare under här också. Alltså, så har jag bestämt. Nej. Jag hinner inte färdigt bäst, eller först har rivits ut på nästa. Nej. Jag får på lite panik när jag gick ut i garaget för någon dag sedan. Det tror jag inte. Man kommer in och så bara, ja. Ja, så är det grejer. Ja, det var roligt, ja. Direkt. Men vi får sätta upp delmål med det, för att vi kan inte, det funkar inte att se allt. Utan okej, okay, vad fokuserar vi på? Vi behöver röja källaren en gång, garaget en gång. Ja, så. Jo. Olika fokusområden. Ja, det, man ska inte springa runt. Liksom. Nej. Nej, det är ingen bra lösning. Det är lätt att man gör det. Man tar ja. Lite här, lite där, så har du det här, så har du det där, så är man överallt. Ja. Och så vart inget klart. Nej, precis. Men det ser ut som att man inte har gjort någonting annat än att riva runt grejerna. Mm. Jag kände jag satt med det nu. Jag fick ett sms som jag var tvungen att fixa saker för mitt jobb. Just det, ja. Det men jag fick löst det nu, så det är bra. Det var bra, då är det löst. Och jag tänkte att jag inte skulle få någon lön, annars så var det lika bra att fixa direkt. Då är det bäst att ta tag i det, det är ändå ganska viktigt. Alltså, varför man jobbar ju ofta. Det känns lite dumt att jobba utan lön. Liksom. Ja, men du har inte varit att jobba ideellt med städning. Nej, det har jag inte. Nej, okej, jag tänkte bara kolla av det. Nej, men det är bra. Hörrni, jag tror också nu att vi tar och rundar av det här. När energin är på topp liksom. Ja, vi ska ta och tacka för att ni kollar på den här vloggen. Kom ihåg att tumma upp den, prenumerera på kanalen, häng med oss på Instagram. Är det något mer vi ska tillägga? Kolla in matlagningskanalen. Ja, just det. Apropå matlagning. Den är ju igång ganska bra. Ja, men alltså, nu är vi på gång där. Men det har vi ju vetat också. Att det har varit lite så här kärvt. Men januari, då är det ju ingen julkalender. Det är liksom en lugnare period. Och vi hinner med. Ja, det funkar liksom inte i december förra gång matlagningskanalen. När vi kom tillbaks till huset där. Nej. Jag hade fullt upp verkligen att hinna med. Alltså allt. Allt. Plus adventkalendern. Ja, precis. Nej, så att, men nu är den igång. In och prenumerera på den kanalen också, säger vi. Ha det så bra. Tjingeling. Riding out the waves, all the ebbs and flows used to bring me down. I'm stronger now. Used to toss me about.